pappa i juli och det kommer bli helt fantastiskt. Helt otroligt. Det är det som brinner mest i mitt liv. Jag har precis flyttat in på ett stort gård. Fått jobb. Livet har ordnat upp sig helt fantastiskt. Jag har aldrig kunnat tro någonsin faktiskt att livet skulle vara så fantastiskt att leva som det är. Det låter lite fjantigt kanske och lite... Ja, jag vet inte vad man ska säga. Lite utopiaktigt, men så är det. Men så har det inte alltid varit. För 4 år sedan då tog jag jättemycket knark och jättemycket sprit. Satt med en bil. Jag orkar inte leva längre, för det livet var alldeles nattsvart. Så mycket det bara går. Men vi kan ta det från början. För det är en lång berättelse och det tar lång tid att gå ner sig i dyn. Och det tar lång tid att hitta tillbaks efter. När man har insett att det faktiskt är värt att leva och det underbaraste i världen är att leva. Så att jag tänker börja med en lilla berättelse här. Ända sedan jag var 15 år så här, var det helt torsk på brännvin. Druckit alldeles åt helvete för mycket, för ofta för jämnt. Jag har egentligen inte förstått varför, men livet har byggts upp på sprit. Och så har det rullat på.